Jag tänkte börja med den här bilden. Det var en kollega till mig som visade den för några år sedan. Jag vet inte om ni funderar om ni känner igen varför det här citatet, var den har sitt ursprung eller varför det kanske kom till. Någon som har en? Earth Hour eller något sånt där? Förlåt? Earth Hour eller den här när man släcker lampan med. Ja, det skulle kunna vara. Det finns en sån koppling i alla fall ju. Det var ju en energipriskris kanske man ska säga här för något år sedan. Och det var ganska många larmrapporter om hushåll och företag som inte, ja, de klarar inte ekonomin på grund av höga energipriser av olika anledningar såklart. Och de bakgrunderna, jag vet inte om det är någon som har koll på vad föranledde dess, denna energipriskris som vi kallar den för det just nu. Någon som har någon idé, något minne? Var det inte den ryska gasen? Ryska gasen har vi ett svar. Någon som har fler idéer? Vi har ett dysfunktionellt prissättningssystem för energi. Dysfunktionellt prissättningssystem för energi. Tyskland stängde ner sin kärnkraft. Stängde ner sin kärnkraft. Någon som har fler? Specifikt Sverige som har haft väldigt billig energi. Vi har haft billig energi. I Frankrike stod kärnkraften också med några andra skäl. Torka och varmt väder. Och Sverige också. Har vi flera idéer? Tyska energipriser gick upp och smittades via det. Det smittades av priserna på kontinenten brukar man också berätta. Fler förslag? Det är ganska många ändå. Sådär fem hittills. Jag tror att alla är rätt faktiskt. Det fanns nog inte en enskild faktor, men det var ju kanske dels kärnkraften i Europa och framförallt Frankrike, men också just kriget i Ryssland, invasionskrig i Ukraina och gasen där som man började bunkra upp gas så att man minskade tillgången och priserna ökade. Så det var väl en av de förklaringarna, men det var ju alltifrån förändringar i energisystemet som har skett under lång tid. Vi har haft låga priser tidigare, fick en reaktion på det och så vidare. Det finns väldigt många, jag tycker ni har haft rätt allihopa. Och ju fler man frågar desto fler svar får man nog. Någonting som hände i Sverige som, ja, det ordet fanns ju, men 2022 så kom den nyordslista som fanns, så kom ordet energifattigdom in på den Svenska Akademiens lista. Och andra energirelaterade frågor, och det handlar lite grann om energifattigdom, handlar lite grann om att man ska välja och kanske ha mat på bordet eller betala elräkningen. Många sänkte sin komfortvärme, sin värme inomhus och huttrade och frös. Och det kan man väl säga är någon form av definition på energifattigdom på grund av priserna då. Och det bör man prata om då. Det fanns tidigare och i Europa är det mer vanligt, men i Sverige kan man väl säga att den frågan kom lite mer aktuellt. Man sköt upp räkningar och liknande. Folk fick välja, ska jag betala räkningen eller ska jag minska min energianvändning och göra investeringar? Så det var en stor fråga och den lever kvar ganska mycket, ska jag komma in på fortfarande. Det här är rubriken för dagen. Och det är väl kanske inte riktigt bara det här jag kommer prata om. Jag tror ni var inne på den lite grann när ni hade förra tillfället också, den här frågeställningen. Kommer Lomma klara omställning till fossilfri energi till 2030? Datumet tror jag beskrivet i alla fall. Är någon som har ett svar? Det brinner i knutarna. Det brinner i knutarna, ja. Det här är jag, Gustav Wiklund. Jag är projektledare på Energikontor Syd. Jag är inte expert på något område inom energi. Jag brukar beskriva mig som generalist. Jag jobbar lite med blandade områden, med mycket mer strategiska frågeställningar. Jag sitter med Klimatsamverkan Skåne som Energikontor Syd, Region Skåne och Länsstyrelsen samverkar kring för att hitta synergier och samarbeten för att göra saker och ting bättre gemensamt. Jobbat med allt från laddinfrastrukturfrågor, energiklimatrådgivningen där. Jobbar med näringslivsfrågor, företag kring energieffektivisering. Suttit med Solar Region Skåne, så det är sol också.
lite blandat så. Kommer in på alla möjliga områden. Jag i grunden är jag miljöinspektör och gått på Lunds universitet och jobbat i Eslöv som miljöinspektör. Där har jag kommit i kontakt med energifrågorna på flera olika sätt, men bland annat genom energitillsyn. Jag ska berätta om det också lite grann senare, vad det kan innebära. Jag har jobbat mycket med politik och politiska frågor i Helsingborg, där jag bor. Och även suttit som ordförande i Öresundskraft som är ett rätt så stort energibolag där. Motsvarande Kraftringen som är verksamma i Lomma. Det här är lite agendan som jag tänkte dra igenom. Jag kan berätta om Energikontor Syd, vad det är för någonting. Ni är, kan man säga, indirekt ägare av det. Framför att sätta det projektet jag jobbar med just nu. Energiläget i Lomma också tror jag ni har gått igenom tidigare, men jag ska göra en repetition där. Och jag ska framförallt uppehålla mig kring energiplanering och det är. Det är det som Per gör på uppdrag av Roger och tar fram en, och kommunfullmäktige kanske, eller kommunstyrelsen. Och lite grann vad kommunen kan besluta om och er roll på olika sätt i det arbetet. Och sen ska jag droppa några kommunala verktyg som ni säkert känner igen, flera av dem, vem vet. Och sen lite framtidsspaningar också som jag hade i bakfickan och tänkte det fanns med på agendan, så jag kunde liksom leka lite med det. Vad jag tänker och tror så 2030. Det kan vara så att det är någon som är mer expert på vissa frågor än vad jag är som sitter här och jobbat med frågorna, kanske alla frågor om man har mer koll på än vad jag har, vem vet. Kontor Syd, vi beskriver oss som ett regionalt kompetenscentrum kring energi och energifrågor, men vi brukar ofta lägga in klimatfrågor där också. Vårt uppdrag är att verka för att behovet av energi ska minska. Kanske att vi inte gör de här onödiga sakerna och använder energi i onödan. Vi har också uppdrag att när vi väl använder energi så ska vi använda den så effektivt som möjligt. Det är en viss skillnad här. Energieffektivisering som den andra punkten är här handlar mer om kanske enkelt beskrivet att man använder en lampa som inte drar lika mycket energi. Ni vet grön lampa, LED eller lågenergilampa. En sån förändring. Medan behovet av energi kan vara att man tar cykel istället för bil. Man gör ju fortfarande en resa, men man använder inte samma energi. Och sen har vi också uppdrag att andelen förnybar energi ska öka. Och tänker man kanske främst på sol och vind och biogas och andra sådana delar. Det är en diskussion just nu i vår styrelse om vi ska ha fossilfri energi. Likadant som man har på nationell nivå numera kring den här frågan. Det tar de beslut om i maj. Vi är en del av något större kan man säga. Vi finns kan man säga till att börja med i Skåne, Blekinge, Kronoberg och Kalmar län. Och vi ägs av regionerna och kommunerna som är en offentlig aktör. Och Lomma är en ägare till oss, precis som 54 andra kommuner är och 4 regioner. Det finns energikontor i hela Sverige. Vi är lite olika uppbyggda. Det är en förening som äger ett bolag där vi är operativa och verkar inom. Ibland så kan man vara en avdelning på en region och liknande. Så det är lite olika konstellationer här och olika storlekar. Vi är ett av de större, kanske det största också. Man är också ganska stora i väst, Mälardalen och norr. Vi är en del av Federen som är en samarbetsorganisation i Europa, och det var så att energikontoren startades i slutet av 90-talet av EU. De skickade projektmedel och initiativ runt om till sina medlemsländer och syftet var att få ut sin då europeiska energipolitik i regionalt och lokalt ute i medlemsländerna. Så det var syftet och därför har vi jättemånga kompisar där ute. Och vi drivs i allra mest av externa medel i form av EU-finansierade medel och nationella projektmedel som vi söker. Och sådär. Och vi får väl
okej på runt 50% av ansökningarna. Så det är mycket EU-projekt och det är mycket nationella projekt. Det som jag jobbar i, det är här idag, heter Plan for Set. Och då är det så här att för att finansiera det så hoppas jag att ni vill skriva under att ni deltar här idag. Så, namn och signatur och organisation behöver ni inte skriva. Ni kan skriva privat kanske. Och vill man inte skriva så måste man inte. Men det är liksom att visa att jag har varit här och hållit den här aktiviteten och pratat med er. Får jag fråga, Inte politiskt i Sverige då? Inte påverkade vad det är för styre? Nej, inte riktigt. Det finns lite sådana hur vi styrs i Sverige. Det finns en lag som är kopplad till oss kan man säga, som sköter energi- och klimatrådgivningen, och då finns vi nämnda i den. Och sen så finns det numera ett direktiv i EU där vi är nämnda att vi ska stötta eller bidra till den, jag tror att den offentliga sektorns fastighetsenergieffektivisering, om man säger så. Och den har man inte riktigt plockat in i Sverige hur man ska agera, men då vill vi nämna det som en sån part. Det är det lilla som är nämnt egentligen. Så, utan det här är mera blivit så att det är nerifrån och upp snarare. Så nej, vi finns inte styra på det sättet. Men vi är politiskt styrda, vi har en politiskt vald styrelse från olika delar av våran upptagningsområde då, kan man säga. Och det är politiker och de förhåller sig kanske till hur man driver saker nationellt. Styrningen nationellt är ju också från vilka medel som finns att tillgå. Och de är ju inriktade på olika saker. Det kan vara laddinfrastrukturer, det kan vara vätgassatsningar. Ja, men då måste vi följa det. Så det blir en styrning på det sättet, indirekt. Det här EU-projektet är ett live-projekt. Vi samarbetar med Spanien och Italien, Navarra och Parma, och sen är det Skåne. Då. Vi är tre parter. Oftast brukar man kanske vara runt 8-10 parter, så huvud eller länder. Vi är 11 parter totalt, kan man säga. Det här pågår 2,5 år, så vi är mitt uppe där. Det verksamma året är ungefär 2024 och 2025, och det är under den perioden som Lomma ska ta fram en ny energi- och klimatplan, och det är det stödet vi ger. Och ett av de syftena är som sagt att ta fram de här planerna och stötta kommunerna med det, men vi också ska verka att samverka med det regionala och lokala stärks. Och det här gör vi bland annat genom att vi håller massa workshops, seminarier, utbildningar, vi agerar som expertstöd och tar fram goda exempel och så vidare. Så man kan lära varandra, inspireras och få ökad kunskap. Nuläge, Lomma, energiläget. Visst gick ni igenom det här förra gången lite grann? Per visade lite bilder. Jag tror jag kommer visa ungefär samma bilder nu. Den här känner ni igen? Nej. Ni gjorde inte, ni gör inte det? Nej. Vet ni vad det är för någonting? Energibalansen i kommunen. Ja. Och på lite nördspråk så kallar man det för Sankey-diagram. Jag tror att den personen hette Sankey faktiskt. Jag är lite osäker, men och det är en kollega till mig som har tagit fram det här. Det här är lite gamla siffror. Det är 2020. Den är framtagen 2023 tror jag det är. Men det är all statistik på energiområdet efter en eftersläpning där. Men det händer inte så jättestora drastiska saker på energiområdet ofta, så den är ganska överensstämmande med dagsläget. Vi håller på att ta fram en ny för Lomma också, kan jag säga. Den kommer nog visa på ungefär detsamma. Men på den här delen handlar det om hur mycket energi som kommer in i kommunen, det territoriella området Lomma. Och då ser ni här att det är ungefär 39% av elen som är producerad utifrån, av energin, och då är el 39%. Så när vi fasta bränslen, flytande biodrivmedel, fossila oljeprodukter, biogas är nämnda. Och det tänkte jag fokusera på lite mycket och titta på här. Då ser ni ju att det här är ju någon form av icke-fossilt det här, och det här är fossilt mycket. Och då kan man se vart de här används. Så vi ser här på elen till exempel. Det är framförallt hushållen och sen lite övriga tjänster. Men hushållen tar ju väldigt mycket, väldigt stor andel av elförbrukningen i den här kommunen. Hade det varit en stor industri så hade den kanske tagit 90%. Det finns sådana kommuner man har liksom så då är den jättestor och sen de andra jättepluttiga. Så här får man en bild av hur det ser ut i den aktuella kommunen. Och det här kan man göra på ett företag eller på en enskild kommunorganisation också, eller hela landet och en hel region.
Så man kan ge den här lite tid att fundera. Och jag tänker att ni kommer få den här presentationen sen, så ni kan sitta också och fördjupa er lite grann i det här. Och så får ni ställa svåra frågor till Per. Men det här är ju lite intressant i alla fall. Fossila oljeprodukter går ju mestadels till transport. Jag blev lite förvånad när jag såg den här att det i princip bara transporter som tar den här biten. Och det finns inte så många andra sådana fossila delar med. Så när man pratar om kommer Lomma kommun bli fossilfritt 2030, kanske är den här biten man ska fokusera på. Det är den här stora, svåra, tunga. Är transporter både, alltså alla privatpersoner och kommunerna? Ja, det är transport och det är även förbipasserande. Det är det som gör det lite svårt. Du menar E6-an då? Ja. Genom hela kommunen? Det tog så. Jag tror det i alla fall. Det är lite, jag är lite osäker på den punkten. Men jag ska dubbelkolla den så att vi får med om det är. Men vi har hela E6-an. Ja, och jag har haft en dialog med Per om man kan bryta ut och räkna på det också faktiskt. Så man får en bra bild, för då kan man ju se om man lyckas förändra saker just som REM. För att det drunknar lite grann. Men den är ändå relevant att se, för det återspeglar kanske samhället på en plats som Lomma, om man inte har den här stora tunga industrin som Lomma inte har. Så är den här ganska... Längre. Vad sa du? Längre. Längre, ja. Exakt. Men kraftvärmen där och fjärrvärmen, den stora där. Ja. Var är det någonstans? Finns den här eller är det den i Örtofta? Det vi har här idag står som reservkraftverk och är på care and maintenance. Så det måste vara den stora mängden ström måste vara Örtofta. Ja, men det är det nog. Det borde vara så. Och den är ju fast biobränsle också, så det stämmer ju det avseendet i alla fall. Det är inte några, det finns inga alternativ. Nej, inte som det ser ut. Annars hade du fått komma från Malmö och de rören finns. Ganska nära, men inte fastkopplat. Nej. Jag tror du kommer till Almar från Malmö. Till exempel. Faktiskt. Jag tror det. Jag är inte säker. Ja, man brukar säga att det är Malmö kommun och Burlövs kommun som får... Från spillepengen eller från Sysav. Det är ungefär 60% av all fjärrvärme. Det är väldigt nära och det förs ju sådana diskussioner om man vill koppla ihop de här näten av olika skäl. Men det är ju två olika stora spelare här som måste ta det strategiska beslutet i så fall, och det är inte lätt, det är inte enkelt. Lomma kommun är ju också ägare till kraftringen, om jag förstått rätt. Det är ett tyskt statsägt bolag och ett tyskt privat bolag och ett kommunalt svenskt bolag. Där. Så ja, men det förs en sån diskussion också. Är den svår den här? Nej. Jag fick, när jag tittade på den så fick jag, okej, det är så här det ser ut i Lomma på ett ungefär. Det är det här man har att jobba med. Elen som produceras, kan man säga något mer om hur den är producerad? Den? Nej. Eller den? Ja. Det skulle jag nog säga att man ska beskriva det som den svenska energimixen, som det handlar mycket om vind, vatten och kärnkraft i huvudsak, som man då importerar ifrån övriga regioner, men framförallt kanske norrifrån. Vissa undantagsfall är det ju också från Danmark och Tyskland och Polen och sådär. Det är inte jätteofta just, har inte varit de senaste åren, det händer. Ja, jag går vidare. Får jag bara fråga? Ja. Förlåt. Sista sekunden. Där är just med solel och vindkraft. Vet du några planer framåt? Det kan man diskutera sist. Jag vet att Per och company, Rogers gäng, har tittat lite grann på sol och vind. Beskrev han hur det låg till? Men just det, du var inte med då? Nej. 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 Då kan jag titta. Men jag kanske... Jag är jättebra på den YouTube som finns på nätet. Ja, men det var ganska mycket
relativt sett. Mm. Man har ju identifierat ett område kring vind som man har planer på att bygga ut, som ligger under process nu, eller hur? Ja, man har sökt 3 vindkraftverk, men problemet är att kommunen har faktiskt sagt nej i senaste vända. Men vi ser ändå detta området som det bästa området för vindkraft. Okay. Det enda egentligen området för vindkraft av dagens typ. Mm. Alltså de här lite storskaliga verken, så är det inte, det finns väldigt lite ytor i kommunen där man kan uppföra den typen av verk. Så det har gjorts en kartläggning kan man säga, och man har hittat ett område till förutom de som finns idag. Och sen har man också tittat på sol, och där har man ju också identifierat områden med potential både på mark och tak, men framförallt tak då, på olika områden som finns också i planering. Och kanske tak över parkeringsplatsen. Ja, just det. Stora parkeringsplatser som ska vara kvar. Mm. Skulle man kunna tänka sig att man gör som i Frankrike. Så det har man faktiskt tittat på ganska konkret, vad som finns för potentialer och så. Okej, jag ska faktiskt säga det, just när det gäller sol så kommer vi hålla ett seminarium eller utbildning för andra kommuner då nästa vecka, där Lomma ska berätta om sitt arbete med sol och faktiskt ta fram de kartorna som inspiration till andra. Det här är en bild som visar koldioxidemissioner, eller CO2-utsläpp per capita är det räknat, från 1990 till 2020. Då. Man ser ju att det har ju minskat ganska rejält, det är inte så bra bild här totala. Det här är transporter, och då ser man ju att från 2010 ungefär så börjar det hända någonting där. Och det är ju framförallt att man har blandat in olika sorters biobränsle i bensin och diesel, skulle jag säga. Även här första gasbussarna på regiontrafik. Det påverkar också ganska stort, mer än vad man tror kanske. Det finns några sådana delar. Vi ser vilken bild jag har nästa. Jag tror Per sa att de har flyttat ganska mycket. Ja, man... Så det var en ganska rejäl del av... Mm. Mm. Och det brukar ju, om det ökar så kanske det tar ut annat. Ja, men absolut. Men sen ser man en som jag har bra koll på här, har vi ju industrin, den röda här. Det var, hände någonting här kanske i Lomma, någonting la ner eller någonting förändrades. Den är ju, den finns ju inte kvar när det gäller CO2-utsläpp. Så. Tegelbruket kanske där. 2005. Mm. Det kan vara någon som la om sin energianvändning också då. Det kan vara så också. Det finns inte så mycket att välja på. Antingen är det KK som lagar mat eller så är det Lathusen eller ja. Som drar energi. Och det här är mera transport. Här har vi ju inrikes flygtrafik med. Vilken är det? Den finns inte med där. Syns inte här. Den är väl längst ner? Ja, den finns inte med här riktigt. Den syns inte där i alla fall. Den ligger underst. Ja, det kan inte riktigt, det stämmer inte. Men det som framförallt ska visa där, det är ju att det är biltrafiken överst och tunga lastbilar där, tunga fordon. Som man har fått med här. Och det ser man ju fortfarande, man ser ändå en minskning där. Och i Sverige så har man ju haft målsättning att, och nu kommer jag inte ihåg siffran, det 1990 eller om det är 2005, att CO2-utsläppen från trafiken ska minska med 70%. Och det var man ju ganska god väg att minska med inblandning av biodrivmedel. Sen gjorde ju regeringen en förändring kring hur mycket som ska blandas in. Och nu är det ju diskussion om hur man ska kunna nå de här målen till 2030 och om man vill göra det. Många bedömer ju att man inte kommer göra det, och det kommer ju påverka respektive kommuns möjligheter att nå de motsvarande målsättningar. Kan man ju säga. Så man förväntar att den översta kurvan kommer gå upp igen? Ja, den har gått ner ytterligare fram till 2021, kanske 2022 där också. Sen nu i årsskiftet och även förra året så kommer det öka utsläppen från trafiken. Man hade ju en ganska positiv utveckling kring elfordon också, och framförallt bilar då. Och det ser ni, den gröna där, det motsvarar laddbara bilar.
Det är både liksom rena elbilar och hybrider i den kurvan. Och den kan man nu se att den har flackat ut runt 30% ligger den i dagsläget. 38 ungefär, 36. Så det är ungefär samma nivå i år som förra året. Så där ser man ingen direkt ändring när det gäller de rena elbilar då. Där ligger den upp mot 50%. Den ligger runt 70. Ja, men det är bara Lummas. Ja. Lumma har väldigt mycket elbil. Mm. Och vilka, vad var det för siffror du pratade om? Nationella siffror. Okay. Och nu har ju varit företag som har drivit den, alltså företagsbilar eller vet du, tjänstebilar, förmånsbilar av olika slag. De står ungefär för 70% av hela bilmarknaden nu med lätta fordon. Men där är det ju, och det är där mer förmånligt att erbjuda sina anställda att köra elbil faktiskt. Så därför är den väldigt drivande där. Men man har sett en utflackning kring den i alla fall. Den tidigare ökade andelen ganska stadigt. Jag tänkte sammanfatta det här. Överlag kan man säga, och det syns kanske inte riktigt här, de bilderna visar, men att energianvändningen minskar, även om det går långsamt. Ett av de politiska målen är att det ska minska, eller ja, använda energi mer energieffektivt. Och att den förnybara energin ökar. Och det kan handla också om att den fossila minskar, andelen ökar av den fossila. Men också att man har satt upp vind till exempel, man kommer mer och mer med sol. Och den finns inte riktigt med i den här statistiken jag visade nu, för det har gått 3 år. Det är framförallt efter 2020 då de här siffrorna finns, som solen har slagit igenom rejält. Och även om det fortfarande ligger på någon procent bara i nationellt energiproduktion. En annan del som man kan ta att, ja, det där var jag sa innan, här, att transportsektorn, växthusgaserna minskar helt enkelt, har minskat på den kurvan i zonerna. Och transportsektorn står i särklass för mest användning. Men kan jag säga också, jag tror inte att man kommer vara helt fossilfri 2030. Som många har haft som målsättning och som var rubriken för dagen. Jag tror att man kommer vara på god väg. Man kommer nog landa en bit senare. Det diskuteras också på europeisk nivå och svensk nivå om att man ska mer eller mindre förbjuda fossildrivna bilar, nyförsäljning till olika årtal. Man pratar om 20. Norge tror jag har gjort det. Nej, det var ett land i Afrika tror jag som hade bestämt det. Det är inte Norge. Men de har kommit väldigt långt i sin omställning. Jag tror de har ett rätt så tidigt förbudsår. Frankrike har också diskuterat. Man diskuterar på EU-nivå, svensk nivå också. Man pratar om 2035, 2030, 45 eller 40 sådär. Och det påverkar ju såklart den här frågan också, samtidigt som man får in andra, både drivmedel och elbilar framförallt. Hur är det med kollektivtrafiken? Hur den ökar eller minskar? Ja, jag tänker på den sista punkten här. Den är ju viktig för att klara de här målen också. Att jag kommer ha en sån punkt liksom, kring fysisk planering. Det förstås ju att elbilarna innebär att det blir färre som åker kollektivt. Eftersom marginalkostnaden är så extremt låg. Mm. Ja, det kan jag tänka mig. Alltså, har man en elbil så kostar det ingenting att använda. Eller Ja, det är ju en sån här problem. Absolut, så är det ju. Första punkten där, vad beror det på att den minskar? Det kan vara dels att man energieffektiviserar hus och byggnader. Det gör man över tid. Elbilarna är mer energieffektiva, ett annat exempel, än vad diesel och bensin är, ungefär ganska rejält. Det kan vara alltså industrier som lägger ner. Det kan ha jättestor påverkan på en kommuns energistatistik. Berätta den där sista, hushåll har det minskat ganska mycket de senaste åren. Och då funderar på efteråt att det kanske beror på all nybyggnad, att där har man en lägre. Ja. Det gamla bebyggelsen faktiskt. Ja, absolut. Ja, men det, så är det verkligen. Det är väldigt stor skillnad mellan ny och gammal. Det är jättestor skillnad. Så det blir lite farligt att säga att det minskar när det, när det fortfarande är lite hög förbrukning i den gamla. Man måste kunna skilja på saker och ting. Så absolut. Vill du
Ja, kommunen har ju gjort rätt mycket åtgärder för att försöka minska energianvändningen. Ja. I de kommunala fastigheterna så att säga. Mm. Mm. Allmän platsmark, belysning och så vidare. Man har ju bland annat bytt ut mesta belysningen. Mm. Till LED, och det är ju, gör ju rätt stor effekt ändå. Mm. Mm. Definitivt. Fantastiskt att se på Alpins hälsskola nu. Var det, är det ju en solpanel. Mm. Så den skolan blir väl självförsörjande tror jag. Det är säkert andra skolor också. Det var vad jag ser nära mig. Det görs väldigt mycket bra saker, helt klart. Jag går vidare, jag har ganska många bilder. Jag tycker det är jättekul att ni ställer frågor, för ni ställer de rätta frågorna också. Ja, energiplanering, den tänkte jag prata lite mer om egentligen. Det finns en lag om kommunal energiplanering, känner ni till det? Nej. Och den, jag tänkte läsa paragraferna. Den första är så här. Att en kommun ska i sin planering främja hushållning av med energi. Och sen ska jag kunna verka för säker och tillräcklig energitillförsel. Det är ganska stort och tungt uppdrag ändå, va? Paragraf, jag ska inte läsa hela lagstiftningen. Men jag tänkte jag tar de tre inledande. För det är lite grann vad kommunen har i uppdrag att göra. Om man ska titta på hur man kan samverka med andra som har betydande inom energiområdet. Och oftast är det den stora industrin på orten. Men oftast är det kanske det lokala energibolaget. Det kan vara elnätsbolag, det kan vara för fjärrvärme, ibland är det samma. Men oftast är det de bitarna som man pratar om. Men det kan också vara att man tittar på och samverkar med näringslivsorganisationer kanske, om man inte har många stora företag eller något stort, så kan det vara något mindre eller mellanstora om det är så. Just i Lomma kanske det är framförallt Alnarp som är relevant i den här aspekten, jag vet inte. Nolat är väl rätt så stora, kanske inte de jättestörsta energianvändarna. Alnarp är ju en myndighet i sig. Ja, men de är ju ändå viktiga spelare. Ja, exakt. Och de är inga stora energianvändare. Så. Nej. Tror de är nästan snart plus. Mm. Och då är ju de en relevant spelare på det här sättet. Men det är framförallt kraftringen för Lomma kan man säga som är relevanta i det här aspektet att ha en dialog med. Och på nätområdet är det väldigt viktigt eftersom att man behöver ha koll på hur ser elnätet ut. Finns det kapacitet att sätta upp mera solceller eller bygga kanske en ny skola eller vad det nu är? E.ON är viktig. E.ON ligger på regionnät. Det regionala nätet och kraftringen, det lokala nätet. Mm, så att det är kraftringen i sin tur som går till E.ON när det handlar om frågan. Sen har vi, planen ska vara det här, tillförsel, distribution och användning av energi i kommunen. Och då är det liksom territoriella kommunen. Det handlar inte bara om kommunorganisationen. Ibland så tolkar man att det här är kommunorganisationen det handlar om. Men det är hela, all energi som används. Och det är det man ska titta på. Det är viktiga beståndsdelar. Vad händer om kommunen saknar energiplan? Är det någon som vet det? Vet du det, Roger? Jag tror, men jag skulle kunna gissa att vi skulle kunna labba som det har funnits en kommunal energilagen om sedan 77. Och det är flera kommuner som fortfarande inte har en energiplan och det har inte hänt någonting. Det finns ingen tydlig tillsynsmyndighet eller liknande just för. Nej. Det diskuteras och har diskuterats. Men å andra sidan så får man ju mindre koll på det. Så det drabbar kanske invånare och näringslivet såklart. Men det finns lite grann. Någonstans måste det komma in, för att om inte annat så har man en översiktsplan och 10 år, där måste det finnas med. Ja, det måste det finnas. Så kan man ta sig an den frågan på lite olika sätt. Och det är inte jättetydlig, jo, den är kring att man måste ha med energifrågorna. Men det finns även översiktsplaner som inte tar upp energifrågorna på det sättet som man kanske skulle önska. Jag kan säga att jag har läst Lommas energiplan. Eller klimat- och energiplan. Nu använder jag ordet energiplan, men det är klimat- och energiplan.
Kommunerna får välja själva vad de kallar den för. Det kan vara program och strategi och allt möjligt. Och jag tycker att det är faktiskt redan idag en av de bättre. Och man håller på att se över den för att göra den ännu bättre. Så jag tycker den tar upp och gör avvägningar som många kommuner annars inte har gjort. Sen kanske man kan ha åsikter på det ena eller andra. Sådär, men man får upp väldigt många saker där. Det har hänt lite saker sedan den togs fram. Man behöver se över den. Jag tycker det är klokt att de har tagit det initiativet och göra det. Det här är lite historia kring energiplaneringen. Den tillkom på 70-talet när vi hade energi eller oljekris. Och då var det ju OPEC-länderna, eller det var ju framförallt Israel-Palestina-konflikt tror jag det var, 73 eller någonting. Och då ville man inte köpa olja från de länderna som hade stöttat Israel i den konflikten. Och då satte det ringa på vattnet. Och sen 76-77 så Iran var inblandade då. Och det bildades OPEC och liknande sådana karteller kring olja. Och det höjde priserna ganska rejält med 4x4 eller något sånt där. På ganska kort tid. Då satte man igång massa olika processer. Tog en lagstiftning. Sen kom ju klimatfrågan in, jag kallar det för klimatkris här, runt 20-talet. Där. Man har ju pratat om det långt tidigare med Kyoto 97 och så vidare. Men det blev mer och mer genomslag och då kallar man det allt högre grad för energi- och klimatplan. Man använder den energiplanen för att integrera klimatfrågorna. De ligger väldigt nära varandra, särskilt då när man har ännu mer fossil inblandning i energin. Och sen nu här 20-talet ungefär, i Skåne 2018-2019 skulle jag vilja säga, så fick man energikrisperspektiv på det hela. Så nu är det beredskapsfrågorna som ska in och man ska vara mer självförsörjande och så. Man använder fortfarande energi- och klimatplan, samma verktyg, samma lagstiftning, men man har lite olika perspektiv med sig. De här delarna har alla följt med, så även om man nu pratar om energikris så har man med sig klimatfrågan ofta med också. För de är så tätt sammanbundna också. Så det är lite sån historisk utveckling kring det här, olika perspektiv som har integrerats. Men det som liksom har hänt på senaste åren är att vi har ett nytt fokus kan man säga. För det första så är det mycket mer fokus från nationellt håll på energiplaneringen. Regeringens mer eller mindre strössla pengar och uppdrag kring energiplanering på olika håll. Men det är någonting man pratar om. Och det är i första hand elektrifiering. Har ni hört talas om det? Vet du vad man pratar om i andra hand skulle jag vilja säga? Elektrifiering. Och i tredje hand skulle jag vilja säga elektrifiering. För det var liksom lite extra tydligt kring var fokuset ligger. Och det är på olika sätt man gör det här. Men det är väldigt stor fokus på elektrifiering. För att liksom jag ville vara lite extra tydlig kring den frågan. Du tänker politiskt? Politiskt men också i samhället. Att rörelsen sker väldigt mycket där just när det gäller de här frågorna. Jag tycker man pratar om det här. Ganska mycket om effektivisering också. Mm. Jag upplever inte riktigt samma fokus. Inte i Sverige så mycket kanske. Nej. Nej, definitivt inte i Sverige. Det är mer på EU-nivå. Jag jobbar ju också mycket för att få in det perspektivet, för vi jobbar med dem. Och man får hela tiden, kom igen, energieffektiviseringen också. Sådär. Jag tycker man bara företag också. Ja, men jämför ja. Antalet värmepumpar i Sverige mot i Tyskland. Ja, och där har de har en enorm resepotential att göra där. Ja. Har ni sett en sån ellastare någon gång? Låter nästan ingenting. Det är ganska häftigt. Det fungerar. Man får tänka lite annorlunda. Men även där, tunga transporter sker en elektrifiering. Vi vet ju om elbilar till exempel. Det är liksom slagit igenom nu. Ett annat exempel, har ni sett en sån någon gång? Det är också ganska häftigt ändå. Och båtar också börjar komma i högre utsträckning. Lite trög marknad kanske. Och det finns jättemycket. Liksom. Allt som kan elektrifieras kommer att elektrifieras. Det är inte jag som säger det. Jag kanske inte riktigt tror på den till 100%. Men det är ungefär så som bilden är ganska mycket. Har ni några flera roliga exempel på vad som har elektrifierats? Jag fick höra om det här är nu så jätteviktigt.
Jag vet inte, säger inte att det är jätteviktigt, det är det som händer ganska mycket. Men om man tittar i vilka företag som går i konkurs och så vidare på innovationssidan, så är det mycket sådana som jobbar med elektrifiering. Ja. Så att det harmonerar ju inte med finansieringssidan, va? Nej, och särskilt nu när vi har så höga räntor, så har ju de som haft kanske en svajig affärsidé och inte kommit så långt haft stora utmaningar. Absolut. De klarar inte sig. Man borde kanske jobba med flera verktyg här. Absolut. Och det finns flera verktyg kring energifrågan. Det gör det helt klart. Och sen tycker man ju att det är lite häftigt också. Ny teknik är det ju ofta inblandat i det här. Allt ifrån surfingbrädor till sparkcyklar. Faktiskt. Fråga. Jag tänker det här med elektrifiering. Elektronikutvecklingen så att säga stöter ju på problemet med att det finns ju vissa råvarubrister. Man har pratat om sand till exempel och sådär. Batterier och komponenterna i batterier och så vidare. Finns det den typen av hinder som du ser, eller kommer de att övervinnas liksom? Man kommer nog ha ganska, man pumpar ut batterier. Det är ju, har ju stora utmaningar med allt från barnarbete till utsläpp och förgiftade vattendrag och allt möjligt. Så är det ju. Det sker ju en förändring där också, att de blir ju mer effektivt producerade med lägre CO2-utsläpp och så liknande. Man gör det kanske inte bara i Kina och Afrika. Man kanske försöker hitta brytning i Sverige och Europa där man kanske har bättre arbetsvillkor. Det finns en del som också ser att vi vill inte använda de här råvarorna, de metallerna som har de här sociala problemen med sig också. Det finns sådana avvägningar som görs. Man ser i dagsläget att man har byggt ut produktionskapaciteten av batterier så pass mycket så att priserna har faktiskt minskat. Det steg nästan. Dels med teknisk utveckling, men också att man har överkapacitet just nu, så minskar priset på batterierna mer än vad man trodde. Så vi får se. Liksom. Man pumpar ju också upp, man bygger upp nya fabriker också. Svårt att överblicka faktiskt. Och med anledning av elektrifiering så ökar ju elbehovet och prognoserna ganska rejält. Jag har bara tagit en bild här som visar liksom att 2019 så hade man det här elbehovet på 145, kanske det ligger på 48. Och sen har man prognos här på fördubblad prognos kan man säga. Och liksom, var kommer all den här elen ifrån? Det är jättemycket el som ska till bara i Sverige. Och då har man ju, tänker man sig i första hand just nu kärnkraft och vindkraft. Det är liksom de stora möjligheterna man har om man inte ska bygga ut några älvar i Sverige som liksom är fredade. Så där är där det ligger. Ganska rejält. Och det är framförallt transportsektorn, inte så jättemycket, men industrin är det, och omställningen där. Och då är det framförallt Norrlands industrin där man ska bygga ut och förändra hur man producerar stål och liknande med vätgas. Men det finns även sådana produktionsenheter i Skåne som kräver mer el för att de behöver gå ifrån det fossila. Det fossila är drivande också. Men det ser vi liksom här att det finns inte, men man har tittat till 2030 och då är det inte alls jättestor ökning och behov, utan man kommer, tror man idag, att exportera mer 2030 än vad man gör nu. Man har ju exporterat ganska, exporten från Sverige har ökat ganska rejält de senaste 10 åren, 5 åren framförallt. Men idag, redan idag och sen flera år tillbaka har vi mer eller mindre byggstopp i vissa kommuner. Jag pratar med Kristianstad som inte får bygga ut ett flerbostadshus till exempel. Det är jättelånga ledtider. I Höganäs har man begränsat storleken på solceller för att nätet kan inte ta emot all el som man bara slår i taket där. Man vill ha kvar marginalen. Så det finns stora utmaningar kring den här elektrifieringen och nya produktionen också. Jag vet inte hur det ser ut i Lomma. Har ni? Ja, vi för diskussionen om det är om kraftringen när det gäller elförsörjningen i norra kommundelen. Där kommunen vill bygga ganska mycket bostäder framöver. Det är där man satsar på bostadsbyggandet. Men där är ett problem med elbrist. Man behöver ersätta delningsstationer som ska byggas om.
Så vi är medvetna om problematiken. Och då är det alltså ni skapar mer kapacitet just på den platsen. Och det är relativt lokalt så för det är ett nytt område också. Men det är inte motsvarande problem i Kristianstad. Ja, och centrala Hässleholm också liksom så. När man skapar nya marknader för att man kan köpa och sälja flexibilitet i Hässleholm till exempel. Bara för att kunna få in lite mera då. Stora utmaningar där. Och det är långa ledtider för att det är så många som... Dels så krävde det mycket tillstånd och många sådana processer när man ska bygga rejäla ledningar. Men det är också väldigt många som ska göra små grejer. Och då är det ju liksom mycket folk som krävs. Och man har kanske inte riktigt det. Man knappt att de här elnätsföretagen har liksom, kan hålla koll på alla som liksom ringer in och vill ha hjälp. Och vissa bara, nej, vi kan inte ta emot flera anläggningar just nu. För vi måste hantera de vi har fått in. Det är ju ett problem att vissa kommuner är ju ganska positiva till vissa, till exempel som det är dataföretag som slukar enorma mängder el. Och då tar man hela potentialen. Det är också en sån. Vad tänker man göra till samma företag när man som kommun delar ut tillstånd? Ja, det är ju det att det finns ju positiva sidor med den där företagsetableringen också. Och man kan ju så kan man ju räkna om det kommer kanske skapa flera arbetstillfällen om man försöker låta någon annan etablera sig. Så kan det vara. Sådana här vägval som man kan göra en energiplan eller en annan strategisk plan till exempel i viss mån. Just Microsoft i Staffans får visa på att det fungerar inte på en kommunal nivå. Du måste lyfta ut det på en betydelse och regional nivå. I synnerhet jag menar, Kiruna kommun har väl inga problem, det har tillräckligt mycket produktionskapacitet och det är ju ytterligare lika stort som Skåne. I Skåne är vi 40 kommuner eller vad det är det? 33 i Skåne. 33, ja. Men det är väl lite konstigt, jag vet inte hur det är i Staffanstad, för i norra Sverige har man fått väldigt förmånliga avtal, man har fått energi nästan gratis. Ja, subventionerad där ett tag också. Jag tror man börjar se... Ja, subventionerad. Ja, subventionerad. Och det var ju kanske lite grann innan den här liksom nya industriboomen kom i kapp också. Nej, det har inte gett några större effekter på arbetsmarknaden. Den är ju i sig försvarbar för att det faktum att vi har produktionskapaciteten i norr och förbrukningen i söder gör att 10% av det vi producerar försvinner som effektförlust i överföring. Du konsumerar nära där du producerar det, så minskar effektförlusten radikalt. Och i Sverige, just nu talar vi om någonstans mellan 18 och 20 terawattimmar som går upp i rök. Och då handlar det om att, som du säger, placera förbrukningen nära produktionen så att överföringen där blir så kort som möjligt. Ganska enkelt och så. Det är samma sak med värmeledningar. Ja. Vi går vidare lite grann. Lite grann här. Det här är tagen ifrån Energimyndigheten har en diskussion nu kring vägledning och hur en sån här energiplan ska innehålla och vad som ska finnas med. Och det här är lite rubriker och områden. Jag tror ni känner igen det här. Det är allt från bostäder, transporter, industri, produktion, vind, solkraft för med biogas. Distribution då, elnät såklart, fjärrvärme, har man gasnät, det här är ju självklart i västra delen av Skåne och Lomma, men inte i hela Sverige. Om man brukar prata lite grann om Stockholmsperspektivet, då har man inte gasnät på det sättet riktigt, och kanske inte i norra Sverige, då kanske man flakar in gas om man behöver ha det, eller kör med båtar på olika sätt. Gas används i vissa delar i övriga Sverige, men inte på det sättet som det görs i Skåne och västkusten. Hamnar också, där kan man ju köra in en del bränsle förstås. Och sen lite övrigt, energieffektivitet, energieffektivisering. Flexibilitet, vet ni vad det är för någonting? Inte i det här sammanhanget. Styra när du förbrukar. Ja, det kan man säga. Man kan ju ha flexibilitet på olika sätt, men just en del industrier har ju att okej, nu är elpriset väldigt lågt, då använder jag el. Nu är det högt, om de går över till gas eller till
någon annan fast bränsle eller vad det nu kan vara. Så man kan växla lite grann så där. Det är ett sätt att ha flexibilitet. Man kan också välja att okay, jag stänger mer eller mindre ner min produktion idag för det är väldigt dyra elpriser. Och sen, då kan man få betalt för det egentligen. Man kan sälja den tjänsten. Man kan också ha batterier och olika energilager att använda också. Det finns olika sätt att använda flexibilitet. Det är faktiskt sant. Då har de inte, jag vet inte om de tänker på ett kommunalt perspektiv här, om man kanske inte ser det som ett kommunalt. Men den är en väldigt viktig aspekt faktiskt, hur de tänker sig där. De tänker nog att den är mer nationell och lite större, att man inte riktigt har kommit dit. Men det finns kommuner som har tagit upp kärnkraft i sin energiplan, så det är liksom inte konstigt egentligen, men det är väldigt ovanligt, förutom de som redan har kärnkraft då förstås. Kraftvärmen, det kan vara sopor och flis framförallt, men det kan ju vara gas också, såklart. Och kraftvärme, för den som inte vet, det handlar om att man producerar värme, alltså fjärrvärme, men också har elproduktion i den. Så man har både el och värmeproduktion. Och när man, alla har inte el i sin värmeproduktion. Men sätter man till el så är det mycket mer effektivare användning av den resurs som man sätter in. Det är bestraffat med extra skatt så att ingen kör elproduktion, utan kör fjärrvärmeproduktion. Nej, inte riktigt. Men det finns vissa skatteregler som påverkar när det är lönsamt och inte lönsamt. Absolut. Och det har ju varit en sak som jag upplever växer också nu, intresset för politiken att styra det till att man både har el och värme i högre utsträckning. Så man verkligen främjar det. Restströmmar också, spillvärme och liknande från industrier i synnerhet, är också ett väldigt bra sätt. Men där kan man också ta kärnkrafts... Det har man ju mer eller mindre låtit bli i Sverige, att ta spillvärme från kärnkraftverken. Ja, men nu har man öppnat upp för det igen. Och det skulle kunna vara en sån där det finns, men framförallt handlar det om industrier. Och i ert fjärrvärmenät så finns det flera sådana restströmmar med faktiskt. Och sen det som kommer in som inte har funnits med tydligt tidigare, det är energiberedskap och en försörjningstrygghet. Det som är i lagstiftningen, men det har i princip inte varit med. Det här är lite grann som jag har pratat om tidigare, vad det kan innehålla: el, gas, fjärrvärme, fjärrkyla, känner ni till det? Jag tror inte det finns i Lomma, det finns oftast i lite större städer. Och det är ju det att man vill kyla mycket på sommaren. Och det drar ju el. Men om man kan faktiskt använda en process där man använder fjärrvärme att driva de här processerna, så att man får i princip värmedriven kyla. Finns på flera ställen. Jag tror både Malmö och Helsingborg har det. Men det är dyrt att gräva de här näten. Det är samma motsvarande som fjärrvärme kan man säga. Så det är oftast centralt där det är lätt liksom att komma till. Sen man kommer ihåg att i distribution så kan man få med tankstationer också förstås. Energianvändningen som man behöver ha koll på i den här planen, det handlar liksom var, när, hur och kanske varför också. Och det är lite grann som ni har varit inne på det här nya bostadsområdet. Var ska man använda den här energin framöver? En sak som man ofta glömmer, och nu är det inte det aktuellt i Lomma, men det är bra att ha förståelse för det, att när en industri har mycket fossil energianvändning så vill ju den någon gång ställa om till en icke-fossil. Och det kan vara el, det kan vara annat, men oftast är det el. Och då behöver man lite grann ta höjd för också. Och det är nästan i princip ingen som har gjort det på kommunala verksamheterna. Det kommer vara en stor utmaning hur man får in det i planeringen. Energieffektivisering, beredskapsperspektivet som sagt. Robusthet behöver komma in också i högre utsträckning. Att nätet klarar, kan alltid vara allt ifrån, inte nätet utan energianvändarna. Det kan ju vara vård och omsorg, att man klarar till exempel om man har kyla på sommaren och sen går elen av någon anledning. Jag menar, då blir det varmt. Det är ju farligt för människor. Man har haft sådana incidenter tidigare. 2018-2019 var det ganska
många sådana i Sverige för att man inte kunde kyla på äldreboenden till exempel, som ett exempel. Det handlar om när det är kallt också, det handlar om att man ska kunna komma ut med sina bilar och så vidare. Så som sagt, det ska omfatta hela kommunen. Fysisk planering, kan gå in lite närmare på det. Konsumtion och koldioxidbudget är någonting som man brukar lägga in i det här också. Klimataspekten där framför allt. Och ni har ju med klimataspekten och det nuvarande nämner konsumtionsfrågan och koldioxidbudget också i Lomma. Det är inte alla som gör. Och det som jag tycker är viktigt är att man gör vissa ställningstaganden. Den här planen tar ju ställning för andra planer och initiativ. Till exempel översiktsplaneringen där man beslutar, och, eller inte beslutar, man planerar för vad man ska ha, bygga bostäder och kanske nya industrier och liknande. Då kan man ta ställningstagandet här att man ska bygga där det finns fjärrvärme till exempel, så kanske man inte belastar elnätet lika mycket. Och sen mål och nyckeltal. Ska vi minska fossila utsläppen kring transportsektorn med 70%, 80% eller 100% till 2030? Jag vet inte. Vad har Lomma idag? På transporter till exempel. CO2. Är det 70% eller 80%? I Skåne har vi 80% vet jag. I nationellt har vi haft 70%. Helsingborg nu tog 90%. Och så kan man räkna det på olika sätt förstås. Man räknar man in att man går också. Ja. Då är det nog, kan vara 100%. Och sen där med dialog och remiss är ganska viktigt också. Nu har ju klimatpanelen här till exempel. Det är ett väldigt bra dialogforum för att testa de här frågorna med er. Och jag vet inte riktigt, jag ska inte ärligt säga att jag vet inte hur klimatpanelen ska användas, men jag tror att det är ett väldigt bra instrument i alla fall. Jag tänkte på regionen när det gäller transport, för att prata med om de uppnådde 100% för ett antal år sedan. Ja. Och det är mycket biogas där använder de då, och HVO kanske. Och nu är det, går man ju över till el väldigt mycket. Ja, men även tidigare med fågatåg och liknande. Ja. Som en stor del. Ja. Absolut. Och sen det med uppföljning är viktigt också. Man ska inte bara göra en plan, man ska följa upp det också. För att det är då kanske man börjar agera. När man säger, oj jag skulle göra det här, när jag får frågan vad jag har gjort. Och mycket mer. Sen det här med, nu får du hjälpa mig Roger, vad har ni för rådighet i kommunerna att jobba med energifrågor? Ja, vi har ju rådighet över det som kommunen själv äger naturligtvis, och det har vi ju kommit rätt så långt med. Men vi ser att det är en ganska liten del av det totala. Ni har planmonopol, planmonopol. Som skulle kunna utnyttjas i mycket större utsträckning. Ja. Det är kommunen som bestämmer vad som ska byggas. Och var, hur det får byggas och var det får byggas. Kommunen skulle mycket väl kunna säga att alla nya fastigheter ska ha egen energiproduktion. Men då säger Roger så här, att det är inte tillåtet med särkrav. Nej, det är ju en av problematiken. En av delarna. Hur man, så att säga, och ett särkrav får man inte bestämma hur som helst. Men om man äger marken, då kan man ställa högre krav. Man kan mycket väl se till man i ett område planerar så att man har en orientering av ventilationshuvar och skorstenar, allt det på norrsidan av taket, och man har en så stor och möjlig öppen takyta åt det hållet som solen skiner. Det kan man alltid. Man kan också se till att man har lite längst i söder på ett område har man lite lägre hus, och sen blir husen lite stegrande högre ju längre norrut man har. Ja, det går definitivt att planera för att skapa goda förutsättningar. Man har ganska många saker man kan göra. Det är ett jättebra exempel. Ja, man kan... Trafiksidan så finns det ju väldigt stora möjligheter för kommunen att styra. Man kan ju störa byggrätt, man kan störa byggandet. För det ligger ändå i slutändan hos fastighetsägaren, så att säga. Ett annat exempel som jag nämnt, översiktsplaneringen där. Den är ju inte bindande heller. Men man skapar väldigt mycket förutsättningar, planeringsförutsättningar i den. Lagen om offentlig upphandling är också ett sätt att verka, kanske framförallt mot näringslivet då, lokalt, regionalt eller vad man nu får anbuden ifrån, men där kan man ställa olika krav och önskemål. Det här är några exempel, kommer ju några till, och du hade jättebra idéer där.
Sen har vi ju några andra lagar. Miljöbalken är ju faktiskt någonting som den största delen är kommunen som ser till att det efterlevs. Jag ska ta en punkt om det också. Sen nämner vi kommunala planmonopolet. Det är faktiskt väldigt, väldigt starkt och mer eller mindre heligt i Sverige. Nationellt så vill man ändra på det och då skriker alla kommunpolitiker nej, det är det enda vi har att bestämma om ungefär. Så det är en sån diskussion alltid. De förlorar alltid på nationell nivå för de vågar inte gå fram för då blir de inte omvalda. De nationella företrädarna för partierna kan man säga. Kan man beskriva det som. Men i alla fall, det är väldigt, väldigt starkt och heligt. Det är två exempel. Det finns jättemånga saker. Jag skulle kunna stå ännu fler timmar och prata om de sakerna. Men här tänkte jag få lite hjälp av er. Jag tänkte att man skulle ha lite post-it-lappar och sådär, men jag tror jag hoppar det. Utan vi tar dem rakt uppifrån och ner. Elnätet, vem tar beslut om det? Någon som vet? Privat. Privat? Nej, jag tror att det är privat. Är det bara privata beslut? Det finns ju den där, vad heter de? Nät. Nätägarna bestämmer och styr. Eller vet du det, Energiinspektionen kanske. Svenska kraftnät. Det finns Svenska kraftnät. Svenska kraftnät. Mm. Vad säger du Roger, är det bara privat sida? Ja, så kommunen kan ju påverka frågan, tänker jag. Mm. I dialog och så vidare. Elnätsstationer har ni, är bygglovspliktiga? Ja, precis. Och det vore jättekonstigt om man skulle stoppa en sån eller så. Men det är en sak som problem om kommunen missar om inte annat att få med i planeringen. Men det är framförallt privat sektor som styr det. Fjärrvärmen då? Det är det som oftast ligger under jord. Vem är det, privat eller kommunen som bestämmer det? Kan vara både och. Både och, på vilket sätt? Ja, därför att producenten och nätägaren kan vara både kommunal och privat. Mm. Och konsumenten, vem är det? Ja, det är jag och du. Och kommunen. Ja. Så det är en sån här sak som ligger lite grann. Oftast är det ju väldigt dyrt med fjärrvärme. Så om man vill främja fjärrvärme som kommun så kanske man ska se till att när man bygger nytt att de egna fastigheterna använder fjärrvärme så man får liksom lite mer ekonomi i det. Det är ett sätt som kommun. Man kan också kan väl diskutera lagligheten i det. Det är säkert prövat att när man bygger ut ett nytt bostadsområde som man själv äger så kan man inte tvinga på att man kopplar in fjärrvärme. Däremot så kan man dra fram fjärrvärme dit och kanske låta det ingå i markpriset när man köper den. Det är ett sätt att jobba in fjärrvärmen också för då har de redan betalt för det helt enkelt. Laddstolpar då, vem bestämmer över det? Privat. Kommunen också. På vilket sätt är det de privata? Laddstolpar. Det är samma sak det andra om man pratar om nät eller produktion. Mm. Det är två olika saker. Kan jag tycka. Ja, det är inte självklara frågor. Det följer ju lite markvärdigheten där för att laddstolpar på privat mark kan ju säga. Det krävs ju inte något tillstånd egentligen. Mm. Bygglov eller så. Mm. Men däremot kommunen kan också arbeta med laddstolpar på sin mark. Så att här är det ju både och. Och det kommer en lagstiftning nu också. Malmö till exempel, det beror på om det är allmän platsmark. För kommunen kan äga privat mark också. Vi har ju riktlinjer för det. I kommunen får bara ta fall på allmän platsmark. Men i viss mån är det privat. Ja. Man har en ganska stor rådighet kring laddinfrastrukturen i alla fall på olika sätt. Så man äger mark. Det kan vara allt från parkeringar till vilken markyta som helst kan man säga. Och det är framförallt där som man behöver sätta upp laddinfra. Man har också kanske vissa kommuner med parkeringsgarage och man äger ju kommunala fastigheter, bostäder och liknande. Och där är det möjligt. Det kan faktiskt också vara statlig rådighet om Trafikverket i deras vägområden och så. När det gäller infrastruktur som större vägarna så kan jag ta fint. Vi tar en enkel, livsmedel. Som konsumtion. Vad sa du? Privat, tänker jag. Privat? Det är ett planmonopol. Livsmedel, hur menar du? Inköp?
Ja, eller produktion eller inköp. Inköp tänker jag nog i första hand när jag skrev den här. Kommunen köper ju rätt mycket livsmedel, skolor och vård och omsorg. Så det kan vara lite både och. Jag vill liksom problematisera lite grann här kring var rådigheten finns. Och man kan gå djupare inom varje diskussion faktiskt. Och det handlar där om man väljer gränserna. Var ska kommunen påverka och inte påverka? Var det ligger helt på det privata? Så när man ju alltid inspiratör och föregångare också om man vill det. Det är ju rätt så knepig fråga med livsmedel. Särskilt skolmaten så att säga jobbar vi ju ganska aktivt med den i äldreomsorgen. Men i övrigt så är det ju inte så att politiken kanske vill påverka för mycket. Det är ju en sån fråga också. Var ska kommunen gå in och verka? Det är ju kanske den stora frågan här. Sen finns det begränsningar, men det är mycket ideologi i det här också. Någonting som kommunen också har är energi- och klimatrådgivare. Någon som känner till det? Någon som har varit i kontakt med energi- och klimatrådgivare? I Sverige har i princip alla kommuner, det kan vara alla, man har precis gjort en översyn här. Men jag tror att det åtminstone är alla utom en eller två i så fall, på riktigt alltså, har tillgång till energi- och klimatrådgivare. För Lomma så sitter de personerna i Lund. För man har ett kommunsamarbete och det är så att man kanske inte har en hel tjänst. Och så går man ihop några stycken och så har man kanske flera personer till och med. Och så kan man vara specialiserade och hjälpa varandra. Det här är ett gäng som sitter i Lund och det är Jörgen, Sara och Simon. De tre jobbar just nu i Lund. Och då kan både företag och privatpersoner, föreningar vända sig till dem. Och det är vi på energikontoren som samordnar de här i syd faktiskt och de andra energikontoren också. Så vi är väldigt nära samarbete med dem. Och jag kan säga att den är opartisk och kostnadsfri. Det här är ett väldigt bra verktyg för kommuner i alla fall att påverka och främja utvecklingen kring energifrågor. De ger ett råd till, som jag sa, privatpersoner, företag och föreningar. Och det är framförallt BRF-er som man brukar nämna där, bostadsrättsföreningar. De ger inte egentligen råd till kommunorganisationer, men just de här pengarna med den finansieringen som kommer från Energimyndigheten. Men däremot så kan ju kommunen själv gå in och säga att vi lägger till 25% på den här tjänsten. Och då kan man använda de delarna. Sen kan man ändå hitta samarbeten, till exempel skuldrådgivning, sociala frågor kan ju vara så att man använder okej, du har problem med din ekonomi, med liksom energifrågor. Ja, men du kan prata med din energi- och klimatrådgivare och få lite tips kanske att minska sina kostnader där. Så kan man jobba med kommunen och energi- och klimatrådgivare. Man kan ha varit ute på näringslivsträffar och liknande samarbete där. Få väldigt mycket input. Men det här gänget, mycket bra gäng, de är jätteduktiga. Så har ni frågor kring, även tekniska frågor kanske framför allt, så vänd er gärna till dem. Energitillsynen har jag nämnt, det finns i stöd i miljöbalken. Och då står det så här faktiskt, och det här framförallt gäller företag, att alla verksamheter som bedrivs eller vidtar en åtgärd, alltså man gör någonting, ska hushålla med energi. Det gäller alla företag. Och i första hand ska den vara förnybar. Det är ganska tydligt ändå. Energihushållning, energieffektivisering, förnybar. Och det är kommunen, ibland länsstyrelsen, för när det gäller stora företag, komplexa företag, som bedriver den här tillsynen med stöd av miljöbalken. I Lund, eller Lomma har man beslutat om att i den här tidigare liggande gällande energiplanen att man ska använda det här verktyget och samarbeta med energi- och klimatrådgivningen också, för det kan man göra. En del kommuner jobbar inte så jättemycket med det här och sätta krav på företagen att också minska sin energianvändning. Jag har varit miljöinspektör och det här var kanske det sättet jag kunde påverka mest i miljöfrågan, att jobba med energifrågan. Och jag själv jämför den lite grann med att all energianvändning har en miljöpåverkan. Det är alltid på marginalen. Om man minskar lite grann så är det oftast kolkraftverket som drar ner sin produktion. Antingen för att man kan exportera mer eller behöver importera mindre. Så när man minskar energianvändningen, då minskar man också kolanvändningen i Europa, så länge den finns. Och varför inte resonera liknande som när man har en kemikalie som står och droppar?
helt i onödan. Man ser inte riktigt det på samma sätt. Men jag tycker det är en samma. Man kan inte ha en kran som står och läcker kemikalier ut i ett vattendrag. Man kanske inte heller ska ha onödig energianvändning. Men så får man inte ställa vilka krav som helst. Det får inte vara orimligt. Man ska ta hänsyn till nytta och kostnader och så. Men i alla fall, det här är en av de stora delarna som kommunen har att jobba med energifrågor. Transporter, fysisk planering. Vi har 15 minuters regeln skulle man kunna använda också. Gå och cykla inom 15 minuter till den servicen. Skola, butik eller vad som finns. Bilpooler är någonting som man skulle kunna främja också. Hållbart resande kopplat till det. Dela på bilar. Man har också sett att de som använder bilpooler går från privat bilägande till bilpooler använder kollektivtrafik mer. Man ser kostnaderna mycket tydligare. Man kan ju planera för att man bygger nära kollektivtrafik och att man kan ha en princip att försöka hitta laddning för alla. Men de två stora utmaningarna där är ju personbilstrafiken. När det gäller personbilstrafiken är ju elbilar och laddningen där. Och då när man har ibland, alla har inte tillgång att fixa sin egen laddning. Har man kanske bor i flerbostadshyreslägenhet och inte har en parkering idag. Parkera på gatan gratis. Då har man inte möjlighet kanske att fixa en laddplats. Det är en av de här stora rättvisefrågorna också kopplat till den här omställningsbiten. Så det tittar man lite grann på hur ska man lösa den knuten. Tunga lastbilar är samma sak där. Där är det en ganska rejäl elektrifiering på gång faktiskt. Det är många företag som testar det här. Och man kan köra ganska tunga grejer numera. Men även flytande biogas och naturgas ökar där. Och vätgas kan också där bli aktuellt för de långa transporterna. Metanol? Mm. Ja. Och man tittar på att producera e-bränsle. Jag bläddrar på lite snabbt här. Energieffektivisering också. Skånes effektkommission har ett målsättning till 2030 att då i Skåne minska energianvändning med 11%. För att kunna liksom nå den här utmaningen med elektrifieringen så måste man också minska, inte bara producera mer. Och man såg under energikrisen att privatpersoner var de som minskade mest snabbt enkelt. Och det handlar inte om investeringar utan om beteendefrågor. Företag är inte lika framgångsrika. Trelleborg såg jag, de minskade 2022 med 8%. Bara på ett år minskade i sitt elnät. Det är ganska mycket på kort tid. Det är också vad handlar om vad den här alarmismen skapade. Beteendepåverkan. Företag som har deltagit i nätverk och samarbetat med oss har under några år minskat ungefär mellan 15-40% i energianvändning. Så man jobbar väldigt mer ingående och aktivt med frågan. Så man har en väldigt stor potential där om man inte har gjort det tidigare. Man glömmer oftast beteende, sänka temperaturer och släcka efter sig. Stänga dörrar som står öppna i onödan. En sak är också viktigt att gå från direktverkande el till kanske smartare uppvärmning, kan vara värmepumpar oftast. Så jag vill se klimatskal, ventilation. I verkstäder och industri är tryckluften. Vet ni vad det är? Man kan köra vad som helst med tryckluft, men det är ju liksom energi som flödar. Det tar väldigt mycket energi att producera den här luften. Står och läcker bara en som millimeter så kostar det enorma summor och går ut enormt mycket energi i onödan. Det är en sån här favorit när man kommer ut till ett företag och kollar tryckluften. För klimatskal? Ja, väggar, tak och fönster och liknande. Isolering. Ja. Förlåt. Ja. Ja, det är det. Man kan säga också att man brukar ju vara medieansvarig på företag. Det är inte kommunikatörer, det är de som använder energi. Vatten, media, medium. Första gången jag kom i kontakt med media. Men vänta, du jobbar inte med media. Jo, det gör. Vad kan kommunen göra? Energigrupp, både internt och externt, jag har varit inne på tidigare. Man jobbar hela tiden med frågan. Och jag ska träffa lite energigrupper i Lomma nästa vecka. Fastigheter har man jobbat mycket med redan i Lomma. Det kan säkert göra mer. Titta på energianvändningen, produktion med solceller framförallt. Men energilager, har ni varit inne på det också? Batterier? Ja, det pågår lite. Det är ju liksom någonting som kommer och det har ju slagit igenom enormt i Sverige.
För 2 år sedan kanske det var, så hade man 1600 ansökningar för energilagring i Sverige, hushållsbatterier och liknande. Förra året var det 40 000. Det har ökat ganska rejält. Transporter, det är både de interna och externa. Laddning framförallt där, men det handlar ju om tillgång till kollektivtrafik och cykel och liknande också förstås. Planera klimatsmart, allt från fjärrvärme, solceller, transporter. Det med blandad bebyggelse och förtätning är en viktig fråga också man behöver ha med sig. Att man inte sprider ut samhällena för mycket. Också att man planerar så att man har tillgång till service i närområdet. Det är saker som man kanske inte tänker på att ha med energifrågan att göra, men det har det i allra högsta grad. Och särskilt i den fossila användningen. Minskar vi transporterna minskar vi också den fossila användningen av klimatutsläppet. Som att man kanske kan ta cykel eller gå till affären om det är möjligt. Elnätsfrågan, ganska rejält på uppsegling kan man lugnt säga. Och göra plats för det helt enkelt i planeringen. Fundera på vart det ska ligga. Samverkan med näringslivet är också en sån sak som man behöver göra allt mer. Näringslivet är på gång kan man lugnt säga i energi- och klimatfrågan. Och sen vill jag lyfta fram att den här frågan är också väldigt konsumtionsdriven. Väldigt konsumtionsdriven, och det tänker man heller inte på, för det liksom ligger i flera led bak. Men oftast är det ju saker som produceras och konsumeras i ena änden. Det är långt emellan där, men det kommer därifrån. Ska jag avsluta med lite framtidsspaningar? Jag har en fundering bara. Om man ser på energiförbrukningen då i Lomma, så var det ju hushållen som konsumerade en väldig massa energi. I Danmark så är ju 25% av hushållens energi går upp till värme och varmvatten. Men jag saknar helt och hållet någonting om just alltså hur man använder vatten. Och att det går åt den här energin. Ja, så är det den här energiplanen. Ja. För det är ju en rätt stor del ju. Så jag menar, kan man minska ner på varmvattenförbrukningen, så minskar man ju ner på energiförbrukningen i allra högsta grad. Det är där den ligger. Ja. Det är ju framförallt i varmvatten, uppvärmning och dusch. Jag menar, det adresseras inte alls i planen. Men det är väl en sak som klimatpanelen ska lyfta fram kanske och ta med. Så det är ju en jättebra inspel. Styrningen av uppvärmning. Jag bor i en bostadsrättsförening som inte är så jättegammal. Men när vi väl satt i ett vettigt styrsystem för att kontrollera temperaturerna i lägenheten och koppla dem löpande mot väderdata, så fick vi ner vår energiförbrukning rätt radikalt. Alltså det går att göra, som du säger, radikala saker går att göra. Alltså man kan se, det behöver inte vara stora förändringar, men man får radikala effekter. Absolut. Jag funderar på också att som har med vatten att göra det avloppet utan att veta, men den ska ju också pumpas ganska mycket. Vilket måste gå åt ganska mycket energi. Man tänker på de här stora tunnlarna eller vad det nu heter på Lund och inne i Malmö. Ja. Det är enorma mängder som ska pumpas. Men det ligger inte i Lomma, så behöver inte tänka. Ja, det finns sådana pumpar där också. Nej, ja. Men det här som går från Lund ska ju Lomma koppla på. Ja, absolut. Jo, jag skojar bara. Men det är saker som är lätt att glömma. För att det ligger kanske inte alltid där man ser det. Nej, det vore intressant att veta det också, precis som du säger. Hur mycket energi går åt att pumpa avloppet? Ja. Jag får se, det är säkert att jag har nått rätt av de här framtidsspaningarna, men jag är lite ödmjuk inför det. Men det är lite blandat också. Vi har varit inne på det tidigare, mer smart styrning. Alltså digitaliseringen av energianvändningen är ju ganska mycket uppseglande, kan man lugnt säga. Och det finns ju vissa risker med det också, att man blir väldigt beroende av liksom, att någon kan nästla sig in och stänga av allting, såklart. Men man ser ju definitivt smart styrning och att man kanske sänker temperaturen automatiskt under natten och så vidare kan det vara. Men att man startar värmepumparna när det är billig energi och stänger av när det är dyrt och sådana där saker. Smart styrning. Kopplat till flexibilitet också i högre utsträckning. Vehicle to grid, har ni talat om det? Dubbelriktad laddning. Någon nickade. Är det någon som har använt sig av det?
Det är typ inte någon som har gjort det alls på den privata marknaden. Man har några tester och försök. Man säger kraftringen och kört i Lund. Ja. Den har gått om, man har ju försök och tester. De var med i test för de har solceller och batteri, men de har ingen bil. Nej. Men de var med på det och lånade ut sitt batteri. Ja. Och man tittar hela tiden på när kommer det här? När kommer det här? 1-3 år brukar man säga. Man tror att det kanske kommer i höst nu på marknaden. Tekniken finns både när det gäller laddbox och när det gäller styrning och när det gäller bilar. Men standarder och hur ska man göra med det här? Det är liksom svårt. Bilen tillåter. Ja, då är det så här att man laddar bilen med ett uttag hemma. När det är dubbelriktad, då kan man även ta el från batteriet och ut till elnätet, eller till huset, men elnätet som man har dubbelriktad. Det betyder att det står enormt mycket energi i bilbatterierna. Vi har ju redan idag nästan 500 000 tror jag, bilbatterier. De är ungefär 5-10 gånger så stora mot när man har ett villabatteri. Så det finns enormt mycket energi, så det finns enorm potential att reglera och styra och ta höjd för den här, du vet, vind och sol. Det går ju så här. Rätt som det är så stänger ett kärnkraft ner också. Så man kan ha det som en reserv, kan man säga. Om man får igång det här och att det är många som kommer att använda det, så kommer det ha en väldigt, väldigt stor inverkan på hur man bygger upp energisystemet. Så det finns jättestor, många gånger fler än vad Sveriges energianvändning är momentant eller direkt just nu. Man kan inte ha ett batteri fast inte i bilen. Jo, det kan man ha. Men här har man ju att man har ett ganska stort batteri i bilen. Det har man redan idag. Det finns säkert 50 000 sådana batterier hemmen. Men man har i bilen ett mycket större som egentligen bara står där. Så där man använder den resursen som redan finns. Går den sen att köra? Det går att styra. Alltså, oftast laddar man heller inte upp, ända upp. Och det här kanske handlar om att man tar ner, bara tar 10% för att det behövs tillfälligt. Och det är ju, kopplar man upp 500 000 elbilar samtidigt, så finns det potential och möjligheter där. Men det är jättesvårt. På bägge hållen, och det måste inte vara en bil, man kan ha ett fast batteri. Ja, och det har man redan idag. Fasta batterier finns idag. Vi har så pass mycket vindkraft i Lunds kommun att de, när det är överskott på energi, behöver de dumpa. Den försvinner, man bara stänger ner vindkraftverken. Och då kan man istället låta dem jobba och så kör man in dit batterier. Sen kan man utnyttja det vid ett senare tillfälle när vi har ett underskott i produktion. Mm. Vilket vi har oftast. Så den här är en sak att ha spaning på om den kommer. Och det är, vissa bilar är förberedda för det här. Men det går inte att som konsument klicka hem det och installera det hur som helst. Men det kan komma när som helst. Vätgasen är jättedyr idag att producera, men det är en del industrier som behöver ha det. De investerar idag redan i det, det är på gång, och om det följer samma utveckling med att, som sol och vind, att det blir jättemycket billigare, vätgasen, det är jättesvårt. Det verkar inte som att man kommer göra det, ruska på huvudet. Ja. Det är om man kan ta tillvara på överskott. Elektrolytrören kommer säkert att gå ner i pris, men det kanske, idag är det 25% av den totala kostnaden. Resten är energikostnad. Och mängden kilowattimmar som de behöver för att producera en kubikmeter vätgas, den blir den samma. Så då måste också energipriset gå ner, och så kommer vätgaskostnaden att förbli väldigt dyr, därför att investeringen i produktionsanläggningen är en relativt sett liten del i förhållande till de operativa. Ja, där. Absolut. Och om man vill installera väldigt, väldigt mycket vind så att det går till minuspriser, då kan man till och med höja priserna så det blir lönsamt att installera det. Så de liksom balanserar varandra där, kan man säga. Det har en potential och det finns ett behov, men det är väldigt dyrt. Det behöver ske en teknisk utveckling och frågan är om man klarar av det. Men det har en enormt stor potential. Konsumtionsfrågan tror jag också får ett större genomslag i liksom klimatdebatten på ett sätt som det inte har. Men jag har haft lite flygskam om man diskuterar om man ska äta kött och vegetariskt och sådär. Men kanske prylarna har inte riktigt kommit ut på samma nivå. Men jag tror att den kommer komma ganska starkt.
Jag tror också att det blir ännu mer folkliga protester och ifrågasättande och för klimatpolitik. Och Jimby, det är yes in my backyard. Det är de som tycker att det är helt okej att sätta upp ett vindkraft på bakgården. Nimby, de som inte tycker att det är okej. Kan man säga. Lite sådana halvmoderna uttryck. Så det tror jag liksom kommer öka. Och det handlar både om de som är positiva och de som är negativa, liksom, oavsett vad. Jag tror att det kommer vara ganska mycket ökande debatt och diskussion kring det. Och det börjar man se, framförallt nu inför EU-valet, liksom, att rörelser tar liksom fart på båda sidor, om man får säga så. Sen tror jag att näringslivet har tagit ledartröjan i klimatfrågan. Jag ser att vi är på väg dit redan nu och kanske har varit där flera år också. Att det är de som driver det. Det är en viktig del av deras affär, helt enkelt. Tidigare har det varit mycket miljörörelse, politiken. Jag upplever att i högre grad än tidigare så är politiken efter i näringslivet. De är kanske bromsade. Jag tror att det kommer att förstärkas. Nu har jag dragit över tiden. Ni hade jättemånga bra frågor. Jag får skylla på er. Du nämnt geotermisk energi. Det är mycket jag inte har nämnt. Värmepumpar nämnde jag väl något tillfälle. Det kan man väl säga som en geotermisk. Men det finns väldigt mycket energi i berggrunden flera kilometer ner. Man har provborrat i tidigare en gång ett misslyckat projekt i Lund. Man har tittat också i Malmö på den frågan. Jag vet inte riktigt hur långt man kom fram till där, men det finns ny teknik, så det finns enorm potential. IKEA har för sitt stora varuhus i Malmö ett system där man pumpar ner värmen som man tar bort på sommarhalvåret. Och sen hinner den flytta sig med grundvattnet 12 meter eller någonting, och sen kan man pumpa upp värmen igen på vintern. Ja. SLU och Akademiska Hus i Alna investerade också i akvifera system där man ungefär gör samma saker. Mm. Och de har dessutom fördelen av att borra dem, eller 80 meter ner så har de avloppsström som de kan ta värmen. Det i Lund var ju lite mer optimistiskt eftersom man trodde man skulle få upp vatten på 200 grader Celsius. Det kanske man inte fick. Det fick man inte i alla fall. Det gick ingen bra. Nej, man fick inte det. Det var snurrade ganska länge. Vad sa du? Det snurrade runt ganska länge. Det gjorde det. Ja. I Lund, ja. Men det är ett sånt projekt som var för 15 år sedan eller något sånt, va? Och jag tror att det slog lite undan benen för kommande projekt. Man lyckades inte riktigt och då ville man inte gå vidare med andra potentiella projekt. Det kanske var synd. Man ska... Är det inte återigen att det kostar att pumpa? Det gör det ju såklart. Så det är ju en del, måste ju vara en del av det enklaste del av kalkylen. För villar där du har jordvärme så, ja. Och då behöver du gå här ungefär 100-150 meter rakt ner och en slinga. Och du har fortfarande ett CUP på en instoppad kilowattimme ger ungefär 4 kilowattimmar värme. Ja, men det ligger med i kalkylen och det är en eldriven process också. Men om jämför det med att ha en eluppvärmning så är det mycket, mycket, mycket bättre. Mycket, mycket effektivare. Ja, ni ser trötta ut. Är det någon som har fler frågor eller ska vi tacka för oss allihopa? Mm. Tack så mycket. Tack. Bra med frågor.